Ja, man berör rosisar, töser och pågar. Det är en glädje att presentera för en äppelknygga. Ja! Grännen är hack i hela, påstår att jag känt honom sepenter. Jag vill ju vända, måste göra något åt honom sen. Far han är proletär, jobbar sent men har inte råd med käk. Klart jag har mina själar, för övrigt är ju grannen miljonär.